Vi vill önska er en riktigt glad påsk. Och nu ska vi ta en av våra favoritlåtar. Och jag tycker det är så kul för jag lägger en stämma på Tommy. Och jag älskar den här. Så nu kör vi den. Okej. Well, I hear the train is coming. It's rolling around the bend. I haven't seen the sunshine since. I don't know when. Well, I'm stuck in Folsom prison. And time keeps dragging on. When I hear the whistle blowing down to San Antonio, when I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with God. While I'm shouting, baby, just to watch him die. When I hear the winds blowing, I hang my head and cry. I flera verser, men... Härligt. Underbart. Mm. En riktigt glad påsk på er. Verkligen, och var rädda om er där ute. Ja. Kram, kram!